Ja, jag håller med. Regler finns ju också för oss kommentatorer. Det är till exempel att komma i tid, att slipsen är i ordning och allt det där. Och sen gäller det att ha koll på var man sitter och var man står och allt sånt där. Och när vi tar oss till Patrik Westberg och Blomsten så ser vi att lenorna är kvar från när vi kom till den andra eller tredje perioden. Vad var det som hade hänt egentligen? Det är humpa-bumpa kväll, vet du. Jag är oskyldig. Alltså, någonstans får man ju bära med sig att det här är två vältränade gubbar på omkring 100 pannor och så en väldigt tunn bänk att sitta på. Och oktoberfest dessutom. Ja, vi gungade lite grann. Och ja, vi har bilderna faktiskt. Vi tittar på dem faktiskt. Hänger med som sagt. Det var ju nästan lederhosen på. Titta här. Ja, här finns de. Här kommer de. Och där kom fallet. Och Patrik, vi ser där att aj, det där kändes. Här kommer det i slow-mo också. Stackars Patrik fick ju halva min kroppstyngd på sig också. Så jag landade ut. 65-70 kilo hoppsten. En gammal korsbandsskada och så får allt och Blomsten på sig. Det är ju inte okej. Okay, alltså. Nej, det är bra. Hoppas ni håller. Det gäller att ligga på topp. Ja, hela tiden. Tufft här. Det går hårt. Det var udda. Härligt. Ja. Hoppas ni får hänga med och dansa på oktoberfest. Ja, men det är bra. Har det så trevligt på Stadshotellet där. Tack för ikväll, gubbar. Precis, tack detsamma. Patrik Westberg och Blomsten alltså, som underhåller på fler än det vanliga sättet. Eller mer än det vanliga sättet.